Hello gang! Alltså, vem är jag? Jag har varit på sex veckors kontroll idag på Ersta och jag fick både skäll och eh, beröm, heter det. Jag fick skäll för att jag hade ätit på Subways och jag fick beröm för att jag äter proteinrikt och... Eh, eh, vad heter det? Fiber. Fiberrikt. Um, så att det kändes bra. Hon tyckte, dietisten tyckte att jag kunde byta ut uh, mina knäckemaximum mellanmål, som är en gång, typ en, två gånger om dagen, till flytande istället, protein. Um, så det får jag väl göra då. Jag antar att hon tyckte att jag dricker för lite. Jag dricker ungefär en liter om dagen. Uh, så hon vill att jag ska dricka mer, tror jag. Hon tyckte inte om att jag dricker Vitamin Well. Hon tycker att jag kan dricka vatten. Men vatten gör ont. Eh, men hon tycker att jag kan dricka vatten så jag får väl möta henne halvvägs och inte dricka Vitamin Well varje dag. Annars så tyckte de väl att jag sköter mig bra. Jag, jag mäter ju maten. Eh, så de tycker att jag ska fortsätta med det. Eh, så det kändes bra. Nästa kontroll är om ett år men jag tänker att eh, jag ska köra en liten eh, kontroll på vårdcentralen, typ i sommar, och ta värden. Eh, så att jag har koll på mina värden, för jag tänker inte vänta ett år på... Jag menar, om det är något fel på mina värden, de har inte tagit några prover sedan jag opererades och jag menar, på ett år kan det hända ganska mycket. Så jag tänker att jag ska gå om sex månader och kolla mina värden på vårdcentralen. Eh, vad mer? Jo, jag... Eh... Jag fick ju upp maten för någon dag sedan när jag åt. Och jag sa ju att jag skulle berätta om det. Det är inte så spännande som jag kanske fick det att låta som. Utan vi hade lagat köttbullar och potatis och sen gräddsås och så hade vi lingonsylt till. Och lite sallad. Och jag åt en tugga och tuggade och tuggade och tuggade som alltid. Man tuggar ju tills det inte finns någonting att tugga med och då sväljer man. Och sen efter en stund så tog jag en tugga till och efter ett litet tag till så tog jag en tugga till och då hade jag även tomat och gurka på den tuggan. Och när jag tuggade så kände jag så här, nej det här går inte, jag kommer inte kunna svälja det här. Så jag gick och spottade ut det i papperskorgen och sen kände jag så jaha nu ska jag rapa för då började jag började må riktigt illa som jag brukar göra när jag ska rapa. Så jag gick in i vardagsrummet för jag tycker det är så ofräscht att rapa framför folk som äter. Men den rapen blev en Hulk istället så jag kände så här: okej okay, jag kommer spy. Och då fick jag riktigt sån här panikkänsla för att jag har ju fått sagt till mig att du kan inte spy när du har gjort en gastric bypass. Det stämmer inte, inte för mig i alla fall. Så att jag tänkte såhär, nu, nu kommer jag få ont och jag kommer få kramper och jag kommer liksom Eh, inte klara av den här smärtan som jag hade målat upp i mitt huvud att jag skulle få. Så jag gick in på toaletten, tog upp toalocket, satte igång vattnet för de satt ju och åt. Så jag tänkte att det kanske skulle dämpa lite. Och sen kom det upp. Eh, de två tuggarna som jag hade svalt kom upp. Eh, och det kändes precis som tidigare när jag har kräkts. Eh, det var ingenting som gjorde något ont. Och Det var ingenting som liksom strätade eller kämpade emot utan det bara kom. Och det var bara de två tuggarna som kom upp. Eh, och sen var jag klar. Ja. Och... Eh, alltså jag vill ju inte påstå att det var läskigare än någon annan gång när man har liksom varit dålig och behövt kräkas. Eh, men eh, jag hoppas ju inte att det kommer hända igen inom en snar framtid. Efter det så hoppade jag över att äta lingosylten och då fick jag i mig maten. Det var inga konstigheter. Och jag åt i samma takt som jag hade ätit innan. så att, eh, Jag tror inte att det hade med hur snabbt jag åt. Eh, men jag vet inte vad det berodde på. Men det kom upp i alla fall. Eh, men sen kunde jag behålla det jag åt. Eh, ja, och när jag hade ätit så blev jag trött. Jag antar att det var... <snas> Ursäkta! Jag antar att det var en reaktion bara på att eh, ja, min kropp hade fått jobba extra typ, som den inte har behövt jobba innan. Eh, så att det var typ det. Annars så tycker jag att det går... Idag har det varit katastrof med maten. Jag tänker inte ens berätta hur få gånger jag har ätit idag, för det är katastrof. Eh, ja, så att jag behöver äta. Klockan är mitt i natten. Men det har varit en jättekonstig dag idag. Så att... Ja, ingen bra dag. Men imorgon är det en ny dag och då tar vi nya tag. Det får vara det för idag. Stay blessed and stay healthy. Vi hörs snart igen.